Farida Al-Abani, partiledare Feministiskt initiativ. Den nya tobakslagen träder i kraft imorgon. Du pratar om detta som en global utvecklingsfråga. Varför? Ja, tobak är ju någonting som vi alla vet påverkar hälsan, rökning specifikt. Men vi vet också att det påverkar människor som odlar produkterna. Både i att de utnyttjas i att de har slavkontrakt för att producera tobaken. Men också i hur miljön påverkas. Själva odlingsmarken går inte att odla annat i. Och vi vet också att det försiggår mycket barnarbete vad gäller tobaksproduktion. Det är liksom utnyttjande längst hela produktionskedjan när det kommer till tobak. Och det är någonting som jag tycker att vi borde prata mer om. Hälsan är väldigt viktig och den ska vi också prata om. Men också hur produkten i sig kommer till. Någonting som många inte känner till. Vad är nästa steg för Sverige? Sverige ska både ratificera, vi har en tobakskonvention som vi har skrivit under på, som innebär väldigt många olika saker. Allt ifrån att vi ska begränsa produkten, liksom med marknadsföringen av produkten, men också industrins påverkan i vår hälsa och också hur de påverkar produktionen, alltså allt ifrån bönderna och deras förutsättningar och miljön. Och där behöver vi växla upp helt enkelt, att Sverige tar ett större globalt ansvar för både de som konsumerar det idag, att de ska få hjälp och behandling, se till att vi förebygger så att färre använder det, men också se till att informera svenskar om hur produktionen faktiskt ser ut. Non-smoker generation är väldigt bra på det, har jobbat med det väldigt mycket genom ett arbete som heter just tobaksbarn, för att prata om barnarbetet bakom tobaken. Och det här är någonting vi behöver sprida till fler professionella och folket i stort, men också ta politiskt ansvar i att stoppa industrins metoder för att göra det här. Det handlar inte bara om information, vi måste ju också sätta in lagar och begränsningar så att det här inte kan få fortsätta. De här bönderna behöver vårt stöd och miljön behöver vårt agerande för att se till att den inte förstörs. Vi behöver odla grödor och andra saker som vi faktiskt kan leva på och inte tobak som inte kan mätta oss. Hur ska Feministiskt initiativ och du arbeta för att nå detta? Vi ska göra det bland annat genom att upplysa, alltså att prata om att vi är jätteglada för att den nya tobakslagen har kommit till. Det är superbra och vi, precis som tobaksindustrin, så måste vi tänka ett steg framåt. Vi måste tänka på nya uppdateringar inför av tobakslagen. Hur ska den se ut i framtiden? Vad vill vi se som nästa steg helt enkelt? Vi prioriterar folkhälsa, vi vill se oss som det största folkhälsopartiet som verkligen lyfter upp folkhälsa, men också kopplar det till global rättvisa som det verkligen handlar om, att allting hör ihop. Intersektionaliteten är vår grund och vi verkligen ser att produktion, hälsa, industri, kapital, allt det här håller varandra i handen. Och det vill vi både upplysa om men också begränsa och se till att politiken tar sitt ansvar. För det här kan inte bara handla om människors egna ansvar. Stort tack, Farida.